Fem bra kul saker att titta på för barn på Skafte. Ja, jag har ju växt upp här och som sagt och fått testa på det mesta här ute. Och om jag ska ranka fem bra saker så handlar det mycket om sport. Eftersom att jag är en sportfåne och jag tycker att idrott för med sig många bra saker. Så att jag tycker att golfbanan ska man gärna testa. Komma hit och ja, testa, slå bollar, putta, chippa. Åka till Närby kan man göra utan att man är medlem någonstans. Så att golf är en bra grej. Sen tycker jag även tennis, sommartid, är en kanonsak att hålla på med och också testa på om man inte har gjort det. Eller om man kan spela så tycker jag man ska göra det också. Sen har vi ju fotbollsplaner och idrottshall nere i Grundsund där man kan hitta på roliga saker. Man kan hyra hallen, köra någon inomhussport, innebandy till exempel. Man kan spela fotboll på gräset utanför och ja, hitta på lite vad som helst egentligen. Och där tror jag bara fantasin sätter gränser. Sen tycker jag och har jag själv gjort mycket, varit ute och fiskat. Det är väldigt nära till havet. Det omringar hela ön som sagt. Så att, har man en båt eller har man inte en båt så kan man fiska. Du kan stå och kasta kaspe eller fiska krabbor eller ut och fiska makrill, lite vad som helst. Tycker jag är ganska avkopplande och en bra sysselsättning. Sen har vi väldigt fina badplatser också. Fiskebäckskil, Stockevik, Rågårdsvik, Grundsund inte minst. Där det, om vädret tillåter, om värmen har hittat hit så tycker jag att man ska passa på att ta tillvara på det och ta sig ett dopp eller två. Det finns även lite roliga hopptorn och så vidare. Så att ja, de fem grejerna kan man lätt sysselsätta sig med, tycker jag.